Hej, jag heter Marcus. För ett tag sedan befann jag mig i Tokyo. Det här hände. Välkommen till den här sista filmen från den här Japanresan. Det är söndag och vi befinner oss i Akihabara, eller Akiba som Tokyoborna själva säger. I vanliga fall är det fullt av bilar på Chuidori, huvudgatan här i Akiba, men på söndagseftermiddagar förvandlas det till en gågata. Idag hade jag lust att kolla på leksaker, så första besöket blev på Liberty 8. Liberty är en kedja butiker som finns på flera adresser här i Akiba, ungefär som Trader för tv-spel. In till Liberty 8 ligger en betydligt mindre Toys Golden Age. Här inne är det kaos. Mängder av roliga grejer i högar. Lite svårt att få en känsla av utbudet, men det är rätt kul att gå runt och rota en stund. Danish Bar. Har gått förbi den här flera gånger, men aldrig stannat och kollat exakt vad det är. Okej. Danish som i wienerbröd. Och bar som i stång. De hade Danish balls också, snuskar japaner. Eller snuskar Marcus. Whatever. Mer leksaker nu. Jag har åkt på stationen med tåg och befinner mig i Ueno för att kolla på Yamashiroya. En stor och rolig leksaksbutik med allt från bebisleksaker till dyra samlargrejer. Passade på att köpa lite julklappar här. En sushi-transformer bland annat. Avsluta söndagen med att äta en speciell typ av nudlar som är populära här i Ueno. Champon-nudlar, också kallade Nagasaki-style. En smakrik variant med fläsk, skaldjur och grönsaker i en buljong av både fläsk och kyckling. Mycket gott. Måndag och mer shopping på schemat. Jag har börjat dagen i Harajuku. Området är mest känt för mode, men här finns även annat. Som till exempel Tokyos Tokyo. En väldigt charmig butik som påminner en hel del om designtorget. Perfekt ställe att hitta roliga presenter och souvenirer. Just idag spelar de in någon form av tv-program här, så någon gång förra året fick ett gäng tv-tittare i Japan se en skägge Marcus smyga omkring i bakgrunden. Efter presenter och tv-kameror gick jag även in på Granif och köpte ett par t-shirts till mig själv. Bland annat den med åbäke på, som några av er sett i verkligheten efteråt. Dagens lunch blev nudlar på ett populärt ställe här i Harajuku som heter Kyoshu Jangara Ramen. De serverar tonkotsu-nudlar, vilket egentligen bara innebär att buljongen är kokad på fläskben. Det är en rätt med mycket smak och man kunde dessutom välja att få den med chili, vilket jag gjorde. Och plus för engelsk text i menyn så man kunde få den exakt som man ville. Måndags eftermiddagen och tisdag morgonen spenderade på rummet. Jag packade ner, packade upp och packade om tills jag var nöjd. Och så städade jag rummet ordentligt eftersom det skulle komma en person och besiktare snart. Efter städning tog jag en sista lång promenad i Tokyo. Så här vackert var det i området där jag bodde. Jättehusen där framme är Shinjuku. Nästan framme vid Yoyogi-parken gick jag förbi en hästhage. Jag stannade och tittade på hästarna. Ena hästen stannade och tittade på mig. Yoyogi-parken som sagt var mitt i Tokyo, ligger en stor park där man kan fly storstaden för en stund. Tyst och lugnt, bortsett från korparna som konstant ropar på varandra i bakgrunden. Mitt i Yoyogi-parken ligger Meiji-templet. Oerhört populärt bland både turister och Tokyobor. Det är jättevackert här. Man får inte filma in i templet, men när en munk kom ut och slog på en stor gonggong så började alla andra filma, så då passade jag också på. Sista middagen på stan fick bli på Genki Sushi. Jag gillar verkligen det här stället. Inte exceptionellt sushi egentligen, men prisvärt varierat och väldigt enkelt. I en stad där allt är ett äventyr och få pratar engelska, så kan man längta efter något avslappnat och lättillgängligt. Oh, här kommer maten. Ebi tempura maki. Oishi. Det är nog onsdag, min sista dag här. Jag står på taket av huset där jag bor. Jag är dels här för att beundra utsikten lite. Men mest är jag här för att tvättstugan ligger här. Jag måste tvätta mina sängkläder innan jag lämnar mitt rum. Ja, då var det dags. Jag tar farväl av mitt hem de senaste månaden. Tack och hej. Och framme vid Narita tar jag ett farväl av Tokyo och Japan. Vi syns snart igen. Jag lovar. Efter en förvånansvärt bekväm flygtur mellanlandade i Dubai. Jag var jättetrött och min ryggsäck pajade så jag gjorde inte så mycket där. Jag köpte en macka och satt mig och väntade på nästa flyg. Eller ja, jag köpte lite dadlar också. Bara för att. Ytterligare ett par timmar senare landade vi på Arlanda. Jag hade sällskap av ett pratsamt äldre par på flyget, så sista sträckan blev faktiskt rätt kul. Hemma igen. Paketet jag hade skickat hem kom ungefär samtidigt som mig, så redan första dagen hemma kunde jag konstatera att jag hade köpt med mig väldigt, väldigt mycket saker.
väldigt mycket. Jättemycket. Och här slutar sista filmen från den här resan. Det har varit en fantastisk upplevelse. Visst, jag har haft dåliga dagar också. Dagar då man känner sig ensam och undrar vad man håller på med. Men jag har lärt mig mycket, jag har vuxit mycket och jag trodde nog inte att mitt liv skulle bli så mycket rikare på bara 5 veckor. Tack Tokyo och Osaka för att ni är så awesome. Och tack David, Mårten, Lena, Hiroshi, Tsubasa, Yoko och er andra som jag fått hänga med under resan. Ni är också awesome. Det har varit roligt att få göra de här filmerna så jag lovar att göra fler i framtiden. Det är snart dags för nya resor och jag hoppas att ni hänger med då också. Tja!